Jesus sa, kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor, så ska jag skänka er vila. Just nu präglas vår tid av en oro, men vi får inte förlamas av oron. Mitt i allt detta behöver du och jag se varandra och ställa oss frågan, vad kan jag göra för någon annan? I vår tro står Kristus med en öppen famn och säger, låt mig bära, låt mig ge kraft och vila. Vi ber, Gud, jag låter min oro bli till en sten som får sjunka i nådens hav. Gode Gud, du omsluter, beskyddar och bär mig, och så som du bär mig, låt mig bära andra. Amen.